Jag ska be att få berätta lite för er om Disneyklubben. Nåväl, vi har massor och massor av... Icke glömma fortälla om tegnefilmerna. Ja, ja, jag vet. Hur som helst, som jag sa... Och äventyrprogrammerna. Okej då. Det blir Bumpybjörn och Dolodoffen och Skitsängeln och Diligensstation. Är du klar? Ja. Tack så mycket. Så titta på Disneyklubben varje... Lördag klockan 17 och söndag klockan 8 här på TV3. Tycker du att vi ska titta på reportaget nu, eller? Nej, egentligen tycker jag det, men jag vet att...